I den här uppgiften så ska vi se vad som händer när vi multiplicerar ett tal med 10, 100 och 1000. Och de två talen som vi ska multiplicera med 10, 100 och 1000 är 234 och 0,0234. Jag börjar med att kika på 234. 234 gånger 10. När vi multiplicerar med 10, det är samma sak som att vi tar talet vi ska multiplicera 10 med och lägger till en nolla efteråt för att få produkten. Då tar jag 234 och sen lägger jag till en nolla efteråt. Då blir det 2340. Nu ska jag multiplicera 234 med 100. Och det är samma sak, men att vi lägger till 2 nollor efter talet för att få produkten. Så då tar jag 2, 3, 4, 0, 0. Alltså 23 400. Faktum är att multiplicera med 100, det är samma sak som att multiplicera talet med 10 två gånger. Här, 234 gånger 10 gånger 10. Ja, 234 gånger 10, då lägger vi till en nolla efteråt. Så vi får 2, 3, 4, 0. Alltså 2340. Och så har vi kvar gånger 10. Och 2340 gånger 10. När vi räknar ut det, då blir det 23 400. För vi lägger till en nolla till efteråt för att få produkten. Så att 234 gånger 100 och 234 gånger 10 gånger 10 blir lika mycket. Det är alltså samma sak eftersom 10 gånger 10 blir 100. Nu ska vi ta och multiplicera 234 med 1000. Vad vi gör då, det är att vi lägger till 1, 2, 3 nollor efter 234. Så det blir 2, 3, 4 och sen 3 nollor för att få produkten. 1, 2, 3. Och detta här blir 234 000. Och faktum är att multiplicera tal med 1000, det är samma sak som att multiplicera med 10 3 gånger. Så det blir samma produkt. 234 gånger 10, då la vi bara till en nolla efter så det blir 2340. Och sen hade vi gånger 10 gånger 10 kvar härifrån. Och 2340 gånger 10, det har vi gjort här en gång. Då lägger vi bara till ytterligare en nolla till för att få produkten. Till höger. 23 400. Och sen har vi en gånger 10 kvar. Gånger 10. Och då har vi 23 400 multiplicerat med 10. Och för att få produkten så lägger vi till ytterligare en nolla efteråt. Så vi får 234 000. Alltså 234 gånger 10 gånger 10 gånger 10 är samma sak som 234 gånger 1000. Eftersom 10 gånger 10 gånger 10 blir just 1000. Nu ska vi multiplicera 0,0234 med 10, 100 och 1000. Och när vi multiplicerar ett decimaltal med till exempel 10, då flyttar vi decimaltecknet ett steg till höger. Så att 0,0234 multiplicerat med 10, det blir 0,234. Vi flyttar alltså decimaltecknet därifrån och dit. 0,234. Multiplicerar vi ett decimaltal med 100, då flyttar vi decimaltecknet två steg till höger. Så att det blir 2,34. Faktum är att multiplicera 0,0234 med 100 är samma sak som att multiplicera talet men med 10 gånger 10 istället. Eftersom 10 gånger 10 blir 100. Så då kan jag skriva om det som
0,0234 multiplicerat med 10. Eftersom 0,0234 multiplicerat med 10 här uppe blev 0,234, så blir det samma sak, men att vi har en multiplikation med 10 kvar. Och detta i sin tur, det blir 2,34, eftersom vi skulle flytta decimaltecknet ytterligare ett steg till höger när vi multiplicerar med 10. Nu ska vi multiplicera 0,0234 med 1000. Då flyttar vi decimaltecknet 3 steg till höger eftersom vi har 3 nollor i 1000. 1, 2, 3. Så det blir 23,4. Och att multiplicera ett tal, decimaltal, med 1000, det är samma sak som att multiplicera talet med 10 gånger 10 gånger 10. Eftersom 10 gånger 10 gånger 10 blir just 1000. Då börjar jag med att ta och flytta decimaltecknet ett steg till höger, så att 0,0234 blir 0,234. Och sen så har jag gånger 10 gånger 10 kvar. Och 0,234 gånger 10 blir 2,34. Eftersom att vi då flyttar decimaltecknet ett steg till höger. Och sen har vi multiplicerat med 10 kvar. Och 2,34 multiplicerat med 10. Då flyttar vi decimaltecknet ett sista steg till höger. Och får det till 23,4. Så att multiplicera med 1000 eller med 10 gånger 10 gånger 10. Då får vi i båda fallen 23,4.